Hej och välkomna till en ny vlogg på kanalen. Jag sitter och håller på och sminkar mig. Selma! Alltså hon är så jobbig. Jag vill ha dörren stängd för Sebbe sitter och gör typ något prov. Så vi inte stör honom. Men om jag stänger en dörr så vill Selma alltid vara på den sidan av dörren som hon inte får lov vara på. Så nu kommer hon sitta där och typ gräva. Pratar du med mig? Spelar du in? Nej, men jag bara vloggar lite. Ja. Så vill jag inte störa dig. Får jag prata? Ja, vad vill du? Oj, förlåt Selma! Förlåt! Jag visste inte att du var bakom dörren. Oj. Nej, men han gör prov. Så jag vet inte vad han gjorde här heller. Men ja. Alltså jag har känt mig så jävla oinspirerad. Allting jag har gjort har varit skit. Och typ de tre senaste vloggarna jag spelat in har bara varit, alltså det har varit rätt och sagt skit. Den ena har ju ändå gått helt okej. Alltså jag sitter och håller på att redigera den just nu för att den ska upp på söndag. Den funkar ändå, jag kommer att publicera den. Men de andra två, alltså jag tror inte att de kommer komma upp på min kanal. För alltså det är verkligen inte bra. Alltså jag ska se om jag kan kanske klippa ihop båda två till en. Och att det kanske blir någonting bra. Men jag vet inte. Alltså det är så dåligt filmat. Och man märker att jag liksom inte tycker det är så kul. Så jag bestämmer mig för att jag tar några dagar. Och tar en paus. Och har bara chillat och suttit och spelat Sims. Och jag känner att kreativiteten har kommit tillbaka lite. Jag har suttit och skrivit lite på videoidéer och så här. Och jag känner att det känns lite bättre än innan. Alltså ibland bör man göra det för att om jag typ vloggar för mycket och för många dagar i sträck så kan det bli så här att det bara liksom, men jag bara gör det och det blir inte bra och jag liksom bara, ja men standarden sänks varje dag och jag bara nej, men jag vill inte filma detta och bara nej, men nej. Det blir lite så. Så det blir inte så bra material. Alltså jag blir galen på allt katthår i ansiktet. Det är så jävla det känns, nej, alltså jag blir helt galen, alltså fastnar i ansiktet för det känns så jävla obehagligt. Jag vet inte, jag blir lite vilsen ibland, typ, ja men vad fan ska jag göra för innehåll och jag vill inte göra vloggar på precis samma sätt som exakt alla andra gör och jag vill ändå ha någonting som typ är mig själv så att det inte blir exakt likadant som alla andra gör. Samtidigt som jag ändå vill ha någonting roligt innehåll i mina vloggar, vilket är väldigt svårt att skapa just nu eftersom det inte finns så mycket att göra och jag har inga pengar. Jag har problem som vanligt. Alltså när är det inte problem. Men med min a-kassa i alla fall. Jag vet inte vad de sysslar med. Jag har försökt ringa dem. Olika dagar. Och så här. Jag kommer inte fram. Jag har, och det är typ varannan dag så ligger deras hemsida nere så man kan inte logga in på sina sidor och sånt här. Jag förstår inte hur det kan vara ett problem att en sida inte kan funka för man kanske borde ha tänkt på att ja, men det är nog mer än två personer som kommer använda den här sidan. Jag fattar att det är högre belastning nu i och med corona, men alltså grejen är det att deras sida sög innan. Där hände det. Så liksom de har aldrig varit bra. Men just det att det inte går att få tag på någon. Och liksom jag vill veta vad som händer. Så nu hade jag faktiskt lyckats att få ett svar faktiskt. Men det svaret var ju helt, jag vet inte. Jag har ju haft 0 kronor i inkomst sedan februari. Så om ni förstår så är det ett problem. Och sen så har vi ju även nu insett att vi kommer ha någon månad där vi inte har någon pengar överhuvudtaget. Och då får jag lite panik och vill kanske skynda på den här processen med att veta
när jag ska få mina pengar. Men jag tror, alltså jag tror att jag ska ringa dit idag och se om jag kan komma fram. Men grejen är det att jag vill inte ringa dit. För de är alltid så jävla otrevliga. För de blir så arga på en när man liksom inte fattar vad de menar. Typ när de skriver sina beslut och så här. Och grejen är det att de skickar typ 15 papper på en gång. På ena papper står det: du har blivit beviljad. Andra papper står det: du har inte blivit beviljad. Nästa papper står det: vi har höjt ersättningen du får per dag. Nästa står det: du får ingen ersättning. Man bara, men vilken, alltså vilken ska jag gå efter? Vilken ska jag lyssna på? Så var det förra gången jag ringde dit och han var jätterädd på mig för att jag inte förstod vad de menade. Så jag är lite såhär, jag vill typ inte ringa dit för att man blir alltid idiotförklarad när man ringer dit och vill ha hjälp. Vi måste gå och flytta bilen också. Men jag ska göra det efter jag är färdig med denna, med detta. Vi har ju fått garageplats. Men det är inte förrän nästa månad. Häromdagen när jag skulle flytta på bilen. Så hade den, alltså både framför och bakom, knycklat in i sig så jävla trångt. Så jag kunde inte få ut bilen. Det var liksom såna här mellanrum, både fram och bak. Alltså det gick inte att komma ut. Så skulle jag liksom finlira där lite, för jag var ju tvungen att få ut bilen. Och då råkade jag backa in i bilen bakom. Men jag kände bara att är du så jävla dum så du ställer dig så nära, då får du skylla dig själv. Och det blev inga märken på någon av bilarna, eftersom att jag inte hade kommit upp i någon hastighet överhuvudtaget. Så det är bra, då började vi vloggen på ett väldigt positivt sätt. Alltså jag håller fortfarande på att dricka mitt kaffe. Har fan suttit och druckit på det i typ 2 timmar nu. Just det, jag har nya glasögon. Och det är en ny styrka i dessa. Som är mycket bättre, jag ser mycket bättre med dessa. Så jag kommer behöva byta glaset i alla mina glasögon för att detta känns väldigt mycket bättre. Nu har jag suttit här och pratat i 100 år. Men det är bara för att jag inte har vloggat på några dagar. Så jag kände att jag behövde ge någon form av uppdatering. Och då kommer allting på en gång. Alltså jag tog på mig en helt ny tröja. Kolla här. Det är någon stor jävla fläck här. Vad fan. Ska slänga på mig ett par strumpor. Så måste jag springa ner och flytta bilen. För sen har det gått alldeles för lång tid och kommer vi säkert få en bättre. Nej. Ja. Ja. Ja men tack så mycket. Ja. Detsamma. Hej. Trevlig helg. Det här är fredag. Jag tänkte, vad fan, det är ju typ tisdag. Jag jobbar, det är för tisdag idag. Vadå trevlig helg. Håll den så lite högre upp för henne så hon inte kan ta den. Nej, nu blir hon skitig. Oj! En liten gris! Jag håller nu på att laga lunch. Vi har lite så här typ så här nudelpasta eller vad det heter kvar. Så det ska jag använda. Här så håller jag på att steka vitlök och vegobitar. Jag försöker så här använda lite udda mat och försöka använda upp saker som vi kanske inte så här vanligtvis har använt. Så att vi verkligen använder all mat som vi har. Så här blev det. Ser ut som spia, men det är sagt gott. Vi har städdag på lördagar, men jag ska iväg imorgon. Så vi får städa idag istället. Så vi ska börja med dig nu. Färdig städat. Gick faktiskt ganska fort. Det går snabbt när vi är två och hjälps åt. Kolla här så skönt. Nya lakan. Dessa jättesköna. Det här var typ så här, någon så här jul
set som jag köpte på Hemtex, men materialet är så himla skönt. Jag har tvätt i maskinen just nu, så jag får vänta med att tvätta de gamla sängkläderna. Jag har gjort mig en till iskaffe. Håller på att tina en sån här vegofilé. Och sen så har jag satt in kött och pommes i ugnen. Vi ska äta köttbit med pommes och banan. Det ska bli gott. Tänkte typ göra en sallad till, men vi har nog ingen sallad. Ja. Ja. Gott eller gott, gott. Varenda gång man kommer in här så står någon av dessa dörrarna alltid öppna. Ska jag stänga här nu? Så tittar man in. Och vem ligger bland mina trosor? Jo, lilla Selma. Hon ligger i min BH. Där ligger Siri. Du är helt lockig, Bälse. Vad har du gjort? Ska jag krypa ner här i de nya laknarna? Alltså det finns ingen bästa känsla. Den bästa känslan det är när man har duschat, tvättat håret. Nu har jag inte tvättat håret för jag gjorde det här om dagen. Men man är nyduschat, nytvättat hår. Nya lakan. Alltså det är typ, det är fan den bästa känslan i världen. Jag tänkte bara uppdatera er på det som jag pratade innan idag om a-kassan och sånt här. Så har det ändå löst sig ganska bra. Jag fick prata med min handläggare. Som faktiskt var trevlig. Det var första människan jag har pratat med från min a-kassa som har varit trevlig. Men som det ser ut så kommer jag börja få min ersättning i början på juni. Och det var väldigt skönt att höra. Vi ska kolla på tv. Vi har ju äntligen en tv här i sovrummet. Så vi ska se på någonting. Och ligga här och dricka lite läsk och chilla. Imorgon så ska jag åka till Trelleborg. Ska köra dit. Jag ska träffa Tilda. Så vi ses imorgon. Hej och god förmiddag. Jag sov lite längre idag för att Selma har härjat i natt. Det blev inte jättemycket sömn. Men jag fixat mig i alla fall på mig. Jag tänkte jag kan visa kläderna. Jag har den här tröjan som jag köpte på H&M förra året. Och sen ett par sådana här vanliga lösa svarta byxor. Som jag har köpt på GKs. Sen har jag sådana här stickor BH som håller på att ramla av. Aj. Så, nu sitter jag i bilen. Ska börja köra. Alltså det blåser så mycket. Jag kunde inte ens stänga igen min bildörr. För den blåste upp och vinden tog i det. Och jag kunde inte stänga den. Men jag snackade med Tilda och hon sa att det blåser inte så mycket i Trelleborg. Så förhoppningsvis är det bara här det är dåligt väder. För här kommer nog alldeles strax börja regna också. Hej och välkomna tillbaka till ännu en dag. Jag filmade inte så jättemycket igår. Men jag var ju iväg. Och sen när jag kom hem så åt vi bara och sen såg vi film. Ni har inte missat så jättemycket. Vi fick inte sova så jättemycket i natt. För Selma är sur över något för att hon inte har fått uppmärksamhet. Antagligen för att de inte har fått vara ute på balkongen på några dagar. Och så vi har dem ute nu. Och jag har vattnat det jag har sått. Och jag har varit lite så här för det var ändå några veckor sedan jag satte grejerna. Och det har inte kommit upp någonting. Så jag bara fan. Har allting dött. Men nu har det faktiskt börjat komma upp grejer. Där är en liten grön sak där. Så är det alltså små gröna grejer som sticker upp. Det är jättekallt här ute. Och det får upp med regn på balkongen. För det har regnat hela natten. Men de ska ju tvunget vara ute. Jag har gjort mig lite iskaffe. Det är verkligen en ny favorit. Så kör vi lite YouTube. Okej. Sebastian. Vad är inne på YouTube? Nu ska vi på biljakt. Jag har parkerat långt åt helvete in där. Bakom lägenheterna. Och in i ett bostadsområde. Men Sebbe, sluta jag filma Siri. Du men Sebbe! Jag tittar på dig. Men du tittar på dig när vi äter.
middagen är färdig och jag slängde bara ihop massa saker som låg i kylskåpet och så, typ ost som höll på att bli gammalt. Så att vi... Han äter upp det. Får höra en skån, så att säga. Det Sara började förstå att Helga var inblandad. Det var ju med att vi kunde visa saker som vi hade på telefonerna. Hur det hade gått. Då började hon förstå vad som hade hänt. Jag har spelat lite Sims nu ett tag. Men nu så tänkte jag göra rabarberpaj. När vi var hos mina föräldrar så fick vi rabarber. Så jag tänkte vi ska göra paj. För vi åt, alltså vi åt middag tidigt eller lunch sent. Så vi åt liksom typ vid 4:30. Så tänker jag göra paj. Så kan vi äta det sen när den är klar. Så vi får en måltid till så att vi inte är jättehungriga när vi går och lägger oss. Jag glömde bort byxorna jag köpte. På hån. Men så här ser de ut i alla fall. Så. Ja. Jag tror jag ska behålla dessa. Så här typ. Ja men bra vardagsbyxor. Nu ska jag göra bajen. Kolla här så stora. De här. Jätterabarber. Jag tänker att jag skivar upp dem. Och sen så fryser jag in de andra som blir över. Så har vi. Till en annan gång. Först så tänkte jag att jag skulle göra typ marmelad eller kräm. Men sen så tänker jag bara, vi kommer typ inte äta det. Så det är bättre att frysa in dem bara. Så kan vi göra paj någon annan gång. Men Sebastian har så helt ärligt. Men lägg av. Fuck vad rinner den var du? Ja, jag vet inte varför. Ska ta till dig eller vill du ta själv? Tack. Var det gott eller inte? Det var gott. Det var gott lite. Ja, men negativ låter du. Men du har ju sagt att du inte vill ha smulpaj. Jag tycker inte att smulpaj är äckligt. Gott. Jag bara tycker det är godare med riktig paj. Mm, fast man har smulpaj. Jag har spelat Sims. Återigen. Men klockan är snart 9 så jag känner att jag behöver snart gå och lägga mig. Jag har även imorgon så har jag ett teamsmöte. Så och jag behöver vara pigg och så till det i alla fall. Jag hoppas verkligen att vi får lov att sova i natt. För jag känner mig så jävla seg bara för att ja. Men så alltså blir det om jag inte sover liksom hela natten. Jag liksom känns det hela dagen. Jag har gått och liksom bara gått och typ somnat. Det är ju söndag idag så jag ska ju egentligen göra ansiktsmask. Så här peeling. Men alltså jag orkar inte. Jag får göra det imorgon istället. Alltså får faktiskt efter detta så ska jag bara ja men gå och lägga mig. Se om jag kan somna. Jag tror nog Sebbe snart har spelat klart också. Så att det faktiskt går att somna. För det gör det inte när han spelar. Alltså jag smörjer ju alltid in mig med SPF. Men jag smörjer liksom inte in mig här. Alltså på ögonen och typ här. För att det, då kommer det i ögat och det svider som fan. Så jag typ... mycket mörkare här. Runt mina ögon. För där har typ solen tagit lite. Så jag har typ blivit mörkare här runt. Än vad jag är i resten av ansiktet. För där är liksom 12 lager så här tjockt. SPF. Men inte här. Det ser lite roligt ut. Det är så tråkigt väder faktiskt. Och har varit i flera dagar nu. Och det har typ varit storm i 4 dagar. Det har blåst så jävla mycket. Sen blåser det så mycket där vi bor också. Alltså vi bor ju precis i liksom utkanten av Helsingborg. Så det är liksom inte så mycket bebyggelse och sånt. Och liksom runt om är typ åkrar. Så det är liksom ingenting som stoppar upp. Som liksom stoppar upp vinden.
så det blåser så jävla mycket här. Nej, men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Och glöm även inte att prenumerera på denna kanalen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!